Det där är vyn ifrån balkongen, sidan om min som är bara precis där. Och det här är Rasta Dannes balkong. Rasta Danne som är vår fotograf som ju väldigt ofta är med oss på de här fotbollsresorna. Och det här är TV Ekvall, mycket varmt välkomna ska vara. Jag tänkte att vi skulle gå in lite bakom kulisserna. Hur går det egentligen till när vi producerar TV? Ja, det gör man ju på många olika sätt nu för tiden. Ibland så går man ju live och skickar iväg direkt och ibland så samlar man på sig material som man sen ska redigera. Det är lite det som Rasta Danne gör nu. Det här är hans fantastiska hår förresten. Säg hej Rasta Danne. Tja. Lite stort också att Rasta Danne klipper i en Colombia-tröja. Visst är det det? Ja, VM-tröjan från förra året. Ja, coolt. Och det här är i den burk där vi har lastat ner lite intervjuer då ifrån dagen som vi nu sätter ihop. Det handlar en hel del om Elfenbenskusten den här gången. Det var ju intressant för Elfenbenskustens väldigt meriterade lag tränade precis sidan om Sveriges träningsplan. Och Elfenbenskusten är här med ett superlag för att det väntar afrikanska mästerskapen. De ska dit och spela. Sverige-matchen är deras genrep till deras första match den 20. De satsar stenhårt. Det är Gervinho, det är Bruna Touré och det är det ena och den andra. De har ett superlag här på plats. Det är egentligen bara Drogba som saknas. Och vi hade ju tänkt prata med Yaya Touré var det tänkt, men han var ett sånt klassiskt Premier League-svin som egentligen bara gick förbi, flyttade undan lite folk och sa two questions och samtidigt gick han rakt upp och satt sig på bussen och då är det ju lite svårt att ställa just de där frågorna. Men Kolo Touré, har vi han någonstans, Rasta? Där har vi honom va? Ser ni honom där? Där. Han ställde gärna upp och pratade och den intervjun kommer ni få se i klippet version. I TV4 Sporten, ni som är hemma klockan vid 22:30 snåret. Så funkar det. Han sitter Rasta och klipper ihop. Och du ser vilken jäkla röra det är på hans rum också. Det var inte meningen att kanske visa dig Rasta. Men, nej, men inte nystället. Nej, men så är det. Inte nystället. Och om ni undrar varför Rasta den heter Rasta, varför han har Rasta flätor, kan han ju förklara det här nu för första gången. Oj. Nej, men jag vet inte. Det är ditt genombrott. Det är ditt, kan bli ditt tv-genombrott. Nej, men jag gillade en lite så reggae-surf-stilen. Och så blev det dreadlocks. Och sen har de hängt med nu, 12 år tror jag. Det är ingenting du skojar bort. Rasta Danne. Skönt att se honom i min action här kanske. Så lite bakom kulisserna. Och TV Ekvall är tillbaka givetvis imorgon. Det är också match mot Elfenbenskusten på arenan. En match som börjar klockan 21:30 lokaltid. Väldigt sent, men matchen mot Finland är egentligen ännu senare. Den spelas några dagar senare och börjar 22:30 lokaltid. Det kommer till och med lite småkyligt och den kommer avslutas mitt i natten. Vi ska fortsätta jobba här med vårt material, bandade material som ska klippas ner till totalt 2 minuter och 30 sekunder. Det är den tiden som gäller ikväll. Det kan låta ganska lite för ett helt vanligt öra, men det är relativt mycket, åtminstone i nedklippt version i TV4 Sport-sammanhang. Så det ska vi göra nu. Fortsätter vi att jobba. Och sen så ska vi rama in det här lilla programmet med att göra det live med så kallade stå upp och när det väl är dags. Men det blir sent det i Abu Dhabi-natten. Ha det så himla bra. Välkomna tillbaka till TV Ekvall. När det väl gäller nästa gång. Hej då. Klipp nu Rasta. Jag kör på.